السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام Mashallah, ännu ett avsnitt utav islamologiskt kommer vi med här idag. Jag vill börja och inleda med en klassiker vid detta laget. Glöm inte att likea, subscriba, dela, kommentera. Vi finns just nu på en hel del plattformar. Alhamdulillah. Vi finns på Youtube där vi har vår huvudkanal. Vi, vi har en sida på Facebook. Vi har sida på Instagram. Vi har TikTok. Våra avsnitt finns ute på Spotify. Så... Om du gillar vårt material, bidra till att det fortsätter spridas så att vi kan fortsätta och göra Khayr inshallah. Jag funderar funderat på om vi inte ska ut på Twitter också? Twitter? X, som det heter. Jag har hört att det går väldigt hett till där. Alltså att bara det, lägga in sådana 4-liners och yeah, spränga yeah, upp yeah, hela... Yeah. Bara liksom så här dra igång lite grann. Ja, yeah, varför inte? <laughs> Jag vet inte, vi får se. vi får se, ja, inchallah. Ja, inchallah. Inchallah. Det är under konstruktion och vi är under uppbyggnad om man säger så här, Men det kommer komma, saker kommer etableras och det kommer bara bli bättre och bättre. Alhamdulillah Så, dagens avsnitt. Mycket intressant sådan, ja. Det sker starka vindar i landet som man brukar säga. Eh, och eh, bara igår, var det igår eller förrgår ja, igår, tror jag? Det var. Eh, vi läste om att eh, Socialdemokraterna är i farten. Ja. Vad är det som har hänt? Ja, uh, yeah, där är ju en uh, känd uh, Malmöpolitiker, Jamal El-Haj. Mm. Uh, kul nog så <laughs> i hans egna parti vet man inte ens hur man uttalar hans namn. El-Haj? El-Haj säger mm. man, ja. mm. Jamal El-Haj. Yeah. Det, det är intressant att man inte ens tar sig tid att fråga vad heter du? Mm. Uh, men i alla fall, det, det är väl indikativt, men det är inte det vi ska prata om idag. Exakt. Uh, Jamal El-Haj. Är ju en riksdagspolitiker. Han, är, han började, han är från Malmö. Vad jag vet så jobbar han inne på Axo Nobel, eh, stora färgfabriken här utanför. Eh, och sedan har han tagit sig, han började med facket och liknande när han jobbade där. Och sen tagit sig vidare. Eh, och haft ganska brett stöd bland många med invandrarbakgrund. Mm. Kan man säga. Han är ju palestinier, eh, svensk palestinier. Och eh, Ja. Men han har varit i blåsväder typ ett tag nu. Har han, han har varit inte? I och det är särskilt för typ en grej den senaste tiden. Ja, de har ju varit på honom främst för att han deltog i en Palestinakonferens som mm. hölls här förra året. Mm. Eh, och det är en sån här stor europeisk Palestinakonferens om rätt eh, till de palestinska flyktingarna att återvända till Palestina och liknande. Så att eh, han var med där. Och eh, då hamnar han i blåsvärdor på grund av att... Eh, och det var egentligen flera politiker som skulle varit med, från olika partier. Mm. Så både Sussar och vänster, och miljö och någon annan skulle varit med på den här konferensen. Sen så dök det upp eh, att eh, någon ordförande för konferensen var på något sätt kopplat till Hamas. Yeah. Och, eller Hamas som de nu heter, <laughs> eh, numera heter i, i Västerländsk media. Vet man <laughs> hur de var så kallat kopplade? Eller? Jag nej, vet det inte själv. Nej, det, det, jag har inte sett någonting. Utan det har påstått saker och ting. Okay. Jag har ingen koll på om det nu är så är fallet eller mm. inte. Men de ska då ha dratt sig ur. Jag, vad jag har förstått så var det någon pro israels grupp som var framme och liksom, eh, försökte gräva allt möjligt. De var väldigt oroliga för att den här konferensen skulle hållas här i Malmö. Man ville mm. inte att den skulle hållas yeah. här i Malmö. Eh, så att man, har, man har varit liksom grävt väldigt mycket. Och så fick man syn då på Jamal El-Haj, som de säger i Socialdemokraterna. Och eh, de säger att de ska ha avrått honom. Mm. Från att delta. Jag har faktiskt svårt att tro att han deltog utan att de visste och gav en acceptans. Åtminstone under bordet så att säga. Mm. Jag har svårt att tro det faktiskt. Uh, för att uh, han är ändå riksdagspolitiker. Och han, ha, hans historia, han har ju varit ganska så här. Han följer partiets uh, vad partiet säger. och gör, han, han sticker inte ut på mm. det sättet. Han utmanar inte dem på något sätt. Så att, eh, men varför avrådde man då? Vi, typ hade man För armingar? de här kopplingarna? Nej, man, hade ah, man visste redan då att det snackades i alla fall om några kopplingar och mm. så här. Mm. Eh, men, och, då, och då sägs det att han hade gått ändå. Mm. Okay. Eh, och deltagit. Och det finns då bilder på honom och den här ordföranden då som man anklagar för att ha kopplingar. Hamas-kopplingar. <laughs> eh, och, eh, ja, det, Sen blev det ju ett himla liv utav det där. Mm. Och många liksom anklagar honom för att vara Hamas-stödjare och det ena och det andra. Grejen är att killen har fördömt Hamas. Mm. Öppet. Mm. Gång på gång. Tagit avstånd och bla bla bla. Och det ena och det andra. Och det är känt. Han är ju inte... Han tillhör inte de... Grupperna. Ja, det, vi vet ju internt vem som tillhör ungefär vilka riktningar och vilka han, till, han är ju ganska sekulär om mm. man ska säga så. Men en mm. intressant grej bara, alltså under den här konferensen mm. kom det fram att det var några störta Israels slagord som skanderade eller det är vad jag känner till, jag vet inte. Det känns som man borde ha känt till om det skulle varit något som var... Jag, jag tror inte, jag tror att de är ganska politiskt korrekta. Alltså sådana konferenser brukar ju vara oroliga för att mm. vet, säga någonting som kan rätta upp någon. PK-byrån har I, filtrerat. Det, det brukar vara ganska filtrerat. Alltså yeah. det, så att jag, jag misstänker att inget sånt finns. Men mm. jag vet inte. Mm, okay. I alla fall. Partiet backade väl upp honom ganska mycket. I det. När han till början fick kritik ja, alltså? Ja, ja. det okay. gjorde de faktiskt. De stod upp för honom och backade upp. Maggan också? Ja, men på premissen av att han fick gå ut och i princip eh, be om ursäkt och det ena. Du vet såhär, och ta mm, avstånd mm, och fördöma och det ena. Alltså han fick ju köra igenom hela. Han fick lägga sig. Yeah. Han fick sätta sig på knä, han fick krypa helt enkelt. Yeah, yeah, yeah. De lät honom krypa. Yeah. Eh, och så fick han vara kvar. Mm. På den premissen. Och jag, jag tror att varför han fick vara kvar är tyvärr är samma anledning för varför de, många i alla fall, eh, av våra, ska vi kalla det, blattepolitiker. <laughs> okej, okay, ja men våra ja, muslimer, araber, utlänningar, ja, ja, invandrare, ja, ja. vad du vill kalla det. Mm. Våra, okej. Okay. Mm, mm. eh, varför de är kvar i de här partierna ofta. Mm. Eh, och jag vill inte generalisera, det finns undantag, men ofta har vi sett det är ju för att eh, locka väljare helt enkelt. Yeah. Röstfiske. Yeah, yeah, yeah. Eh, och Jamal El-Haj har varit väldigt aktiv i moskéerna, i, i olika föreningar, kulturföreningar och sånt vid valtider i att fiska efter röster åt mm. Socialdemokraterna. Mm. Så, och de vet, tappar de honom så riskerar de att tappa väldigt många röster. Särskilt nu när det kommer utmanare. Mm. Så som nyans och vision och alla de här nya uppstickarna. Och vi vet att förra valet nu så tappade just Jamal ganska många. Jag tror han fick hälften så mycket röster. Alltså han lokala? Ja precis. Yeah, yeah. Ifrån, för han var med i några av listorna. Yeah. Han fick hälften så mycket röster en valet innan. Okay. Så att eh, de, de insåg att det redan sker en utveckling och man ville liksom... Och det är därför man drar in andra eh, Politiker. Då har nu, har de, man har ju plockat in lokalt, Amani Lubani exempelvis. Mm. Som också har, jag tror, jag vet, hon har arabisk bakgrund i alla fall. Mm. Eh, och man använder de här liksom i... i i sina intressen, för sina intressen, för fiska röster. Eh, väldigt sällan eh, så eh, ställs några krav. Varken från de som röstar på dem eller från politikerna själva. Eh, tyvärr väldigt ofta så känns det som mycket, att det handlar mycket om karriär. Ja. Att det, det handlar om, ja, man vill göra politisk karriär helt enkelt. Men tror du inte att någon av de eh, aktiva Politikerna som har muslimsk bakgrund skulle snea när de hörde jag säga det. Alltså typ som att jag, Säkert, jag är mer men jag än Jag vet min ju att de vet om det själva. Mm. Alltså jag vet ju hur politiker pratar om andra politiker. Mm. Och jag vet ju att det finns politiker i partierna som är uppriktiga. Ja, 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 exakt. Och som kämpar och som utmanar och som faktiskt försöker göra någonting. Ja. Och som inte kompromissar sin religion eller sina ständningstagande i alla fall inte fullt ut. De kanske tonar ner. Vilket också är synd, men man gör det. Men de försöker ändå kämpa inifrån. Men det kommer ju alltid till ett pris. Även för dem kommer det till ett pris. Men även från dessa som är kanske lite mer uppriktiga. Och uppriktigheten ses också i vad man presterar och presenterar. Ja. Eh, så, så vet vi att andra är karriärister. Ja. Alltså jag minns när vi var yngre, vi hade några... Det, jag vill nu vara tydlig med att jag tror inte Jamal al haj har eh, enbart dåliga avsikter. Med nej, nej, politiker nej. och så vidare. Han ja. har gjort bra saker ja, för klart. muslimerna och för, eh, för hans röstare och liknande. Det har han gjort. Men mm. eh, ibland så skulle man jag skulle nog känna att det, det, det är inte är helt hundra. Det finns saker att säga. Ja. Men med det sagt, det här handlar inte om bara Jamal el hajj Det här mm. är bara ett exempel nu. Mm. Av ytterligare en blattepolitiker. Okay? Alltså en muslimsk, arabisk, eh, eller annan turkisk, eller kurdisk, eller vad det än är, politiker. Som blir i princip kastad under bussen. Mm. Vi har haft Mehmet Kaplan innan som blev kastad under bussen för Så, jag vet inte ens yeah, vad. Han yeah, yeah, associerades, han var på bild, men alltså bara rent yeah, trams. Yeah. Och jämför det med andra politiska partier, deras politiker, vem de syns med och vad de gör. Mm. Okej? Okay? Du hade Mikael Yüksel yeah. i centrum som yeah. blev utkastad för att hans pappa var någonting. Alltså, Sen ska vi inte trams. glömma um, Omar Mustafa och yeah. Yasri Khan. Yasri Khan har, tänkte jag på, handskakning. Bror, handskakning? Ja exakt. Listan blir bara längre. Yeah. Och det finns många andra som vi inte, yeah. kanske, som inte har kommit lika högt upp. Men ju högre upp de kommer desto yeah. mer utsatta blir de. Yeah, Omar Mustafa var ju utsatt för, eh, alltså, jag har ju insiderinformation från en rad olika håll på att folk riktade sig. Och till och med fanns det pro pro-israeliska lobbygrupper som mm. var aktiva i det att få bort Omar Mustafa mm, exempelvis. Mm, uh, mm. Så att, och jag tror det handlar en, till en viss del om det också i just Jamal al-Hajj, Jag tror där är pro-israeliska lobbygrupper intressegrupper som är ute efter, har varit ute efter honom ett tag. För han är palestinier, han pratar om palestinska rättigheter eh, och jag tror de har försökt klämma honom ett tag. Och nu hittar de någonting helt annat. Mm. Nu var det så att han försökte hjälpa någon imam och eh, gå i god eh, för en imam som har något asylärende. Mm. Något med migrationsverket? Ja, yeah. yeah. och, och jag vet inte om det är fel, om det är olagligt. Yeah. Det vet jag inte. Jag har inte för, så som jag förstått det har det inte varit något olagligt. Men vad han vet vi gjort. om att om det har kanske varit någon orättvis behandling i ärendet? Och, i och, och att han, han går i har... god jag har ja, också gjort i god för äh, Imamer ibland, eller för andra i asylärenden. Yeah. Och tyvärr är det ju så, det är någonting som kanske borde utredas lite mer och äh, granskas lite mer i varför äh, Imamer och Eh, muslimer som är aktiva i muslimska eh, föreningar och församlingar, blir väldigt utsatta i asylärenden. Mm. När det kommer till medborgarskap och så. Men det är en helt annan fråga. Men det är en ja, ja, ja. fråga som vi kan ta upp också. Mm. Alltså jag har ju eh, direkt eh, vittnesmål, folk jag känner som varit utsatta mm. för det här. På, på grunder som är... Det är alltså rent trans Blir de nekade uppehållstillstånd eller bli nekade medborgarskap. Och det är liksom under väldigt skumma eh, pretensions alltså Man, man vet hamnar de under utredningar som utredningar andra kanske inte det hade ena gjort. Det andra. Man yeah. vet inte var det kommer ifrån. Och, och ifrån imamer som jag vet, de är inte några extrema, du vet såhär radikal salafi-jihadister. Nej, utan det är standard sunni-imamer. Liksom. Yeah. Eh, nu i detta fall hade han stöttat någon lokal imam här i Malmö som vi känner som är en lugn... Ja, han kanske har sina åsikter och så här men... Eh, alltså politiska åsikter, politiska affiliering. Inte mer konstigt än någon annan. Mm. Och, och jag menar... Jag alltså de, de, de här, här grejerna, de väcker ju frågor. En mm. grej som jag ville toucha lite, det var när, när vi var yngre och växte upp, när det kommer ja. till eh, politik. Det har aldrig varit min grej. Alltså, att jag inte bryr mig jättemycket om det. det handlar inte om att jag inte bryr mig alls. Det bara handlar om i form av engagemang. Jag har aldrig yeah. engagerat mig. Yeah. Men det fanns vissa vänner och de hade tanken om att nej, men man vill vara med och förändra. Yeah. Och då brukade jag alltid komma med att Okej, okay, men om du ska in där och förändra yeah. så kommer du inte kunna komma in på dina premisser. Eh, utan om du ska komma in och spela spelet, om man yeah. nu ska typ så här, du yeah. vet, eh, då måste du spela spelet på deras regler. Yeah. Och du kan påverka i den utsträckning som reglerna tillåter. Yeah. För om man nu kollar här, vi har, vi har en, en hel rad namn med muslimsk bakgrund och så här, yeah. som har kommit in och haft den här avsikten. Och sen så har man fått sina händer avskurna vid ett visst tillfälle och till och med yeah. kastad framför bussen. Yeah. Och då tänker man ju framöver, de som fortfarande är kvar, hur kommer det se ut för dem? Ja, yeah, det är en bra fråga. Alltså det är ju frågan om vad är man villig att uppoffra som muslim för att bli accepterad i de liksom, konventionella eh, partierna. Ja. Eh, och, och, jag tror att man är, man är tvungen att uppoffra en hel del. Mm. Alltså jag tror helt enkelt, min erfarenhet, jag har ganska bra insyn i politiken, hur den fungerar. På lokal nivå, absolut, där tror jag det finns politiker, både muslimer och icke-muslimer, som är uppriktiga, att man vill att muslimer ska vara delaktiga och så här. Yeah. Det är viktigt att vara rättvis. Så, yeah. så jag tror att på, loka på lokal nivå kan du finna sådant. Mm. I alla fall i Malmö. Yeah. Det kan jag säga av er egen erfarenhet. Eh, men på nationell nivå och i andra kommuner så är min erfarenhet av att man försöker helt enkelt utnyttja invandrarröster, för att fiska röster. bland i ja, yeah. Kvotering och så vidare. Yeah. Eh, och man försöker såklart se till så att de håller sig inom ramarna för mm. vad partiet tycker är okej. Okay, vilket yeah. jag kan förstå. Partiet yeah. har yeah. sin linje och så. Men eh, jag, jag tror att, jag tror snarare på det här vi har sett den senaste utvecklingen med bildandet av nya partier yeah. för minoriteter, av minoriteter. Så som nyans och vision och de här... Jag vet folk är skeptiska. Och ja, jag ja. själv är skeptisk. Såklart. Ja. Det är vi alla. Ja. Men man måste ge saker och ting tid. Ja, för man måste, ju, man måste se till alternativen. Vad ska Precis. man lägga sig på rygg och vänta på att dö? Det funkar ju inte heller. Precis. Ehm, men, men en det annan finns, Man kan ju vara aktiv politiskt utan att tillhöra partier. Genom lobbyverksamhet ja. och så vidare. Man använder den röstgrupp man har. Alltså vi som har organisationer, så vi har ju medlemmar som vi kan eh, på olika sätt presentera och säga, men det här är ett bra röstalternativ. Mm. Det här är ett bra alternativ för era röster. Mm. De muslimska församlingarna har det. Det mm. kan vi använda oss utav. Såklart, och det tror jag inte vi ska vara rädda för att göra. Nej, eh, men jag, jag tror på sikt är det så att vi behöver de här alternativen. Jag tror partier som är muslimvänliga som är minoritetsvänliga eh, är vägen framåt. Mm. Jag tror att de politikerna som nu finns i de konventionella partierna, de kan bara göra, gå fram till viss del. Mm. Sen sätts det ett stopp. Yeah. Om inte de ska lägga sig och eh, bli yeah, yeah, yeah. som resten. Liksom. Yeah. Men om de ska kunna utmana, om de ska verkligen kunna representera oss fullt, fullt ut och vara muslimer fullt ut, mm. så kommer det inte funka. Okay. D det dyker upp en tanke här. Mm. Låt oss kolla på en artikel som eh, kom ut i, eh, jag vet inte om det är Aftonbladet eller Expressen. Men här pratar de om att S uppmanar Jamal El-Haj att mm. lämna riksdagen. Mm. Och sen reagerar på en punkt som kommer här, och då var det det här omnämnandet om det vi nämnde tidigare. Mm. Mm. Man, man nämner en konservativ imam. Yeah. Alltså den första frågan som dyker upp i mitt huvud, yeah. det är typ, kan man vara Imam utan att vara konservativ? Alltså fattar du vad jag menar? Och, och, yeah. Om du ska vara en eh, modern liberal och hit och dit mm. och så här För att någonting som jag har uppmärksammat mm. i media, och som sagt jag är mm. inte jätteinsatt i politik Nej. och hit och dit. Nej. Men det är att så fort det kommer eh, någon som har ett namn, Mm. Som eh, klingar en viss ton, mm. eller som har en hudfärg som representerar en viss etnicitet. eller Du vet hela det här paketet. Mm. Mm. Och så fort man eh, yttrar sig, till exempel eh, alla människors lika värde eller alla har rätt att älska vad de vill eller om det inte är hbtq-frågor man utmärker sig i så är det feministfrågor och så är det det tredje och det fjärde. Och, och Missförstå mig inte nu att jag menar att alla frågor som rör kvinnors rättigheter eller så här är dåliga. Det är inte det, så försök inte ens. Men, det jag vill komma till det är att hur kommer det sig att så fort man får en sån här röst så blir man eh, en muslimsk ledare uttrycker sig ABC eller eh, denna muslimen säger ditten och datten. Eller man gör skillnad på att konservativ eh, religiositet inom islam, man målar helt enkelt alltså, det är negativt. Ja, Vad handlar det, det om? det Det är för att man vill, det, det är ett sätt för att kunna kontrollera muslimer och muslimers uttryck. Mm. Utan tvekan. Eh, och det ser vi på olika sätt. Eh, det finns inga Imamer som inte är konservativa. Till en grad eller annan. Och då menar jag konservativa egentligen en graderingsskala som är en icke muslimsk. Okay? Men enligt deras, enligt icke muslimska, eh, sekulära eh, de definitioner och definierande av våra åsikter. Mm. Så är vi självklart konservativa. Det finns inte progressiva, inte i, jag känner inga i Sverige i alla fall. Mm. Tacka Gud för det. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Så eh, det här tramsandet om konservativ imam kontra icke konservativ imam. Det, det här är trams. Yeah. Eh, sen har vi såklart imamer som kan ha åsikter som är problematiska. Mm. Det kan vara i Sverige. Det kan vara i vilket land som helst. Yeah. Problematiska enligt islam. Mm. Vi har alla åsikter som är problematiska enligt icke muslimer. Mm. Okej. Okay. Inte för att vi bryr oss så mycket om det, det, det får de tycka. <går> jag går ju inte runt, alltså. Eh, men okej, okay, vi lämnar det till en annan <går> vi lämnar det till ett annat tillfälle. Ja. Annars kommer vi dra ut här för så mycket. Klar. Problemet är inte det här. Det, problemet är varken konservati konservatism, konservativism, mm. eller kon problemet, eh, problemet är att man vill inte ge utrymme till Röster som är annorlunda. Mm. Annorlunda normen. Exakt. Det är så. Vi är normkritiska. <laughs> på vårt sätt. Inom kraftiga situationstecken. Eh, på, på ett sätt som inte tillåts. Ah. Okej? Okay? Mm. Eh, någon som Jamal al-Hajj Hans pro röst är inte önskad. Mm. Eh, av väldigt många. Mm. För han har ju inte liksom några konservativa, i alla fall han ger inte eh, uttryck för några konservativa värderingar i annat. Jag vet inte om han har gått någon, någon gång i pride-tåg eller liknande. Men oavsett Jag han ha, ha inte. Förhoppningsvis inte. Eh, men det är palestinafrågan för dem. Mm. Och eh, han är palestinier och han ger röst för palestinafrågan. Vilket han ska ha. Eh, liksom eh, cred för, för. Yeah. Yeah, det för. Det är inte alla som för. gör det. Absolut, det är inte alla som vågar Nej. göra det. Till Andra och med de som, tips, enligt min åsikt, de säljer sig själv lite. Genom att antingen vara helt tysta, för tystnaden är ett ställningstagande i sig. Absolut. Eller man uttrycker sig på ett sätt för att tjäna någon annans intresse. Som är ja. i, i rak kontrast mot vad den faktiska eh, muslimska eller islamiska värderingen Lär oss att eh, utgå ifrån. Ja, ja. Precis. Så jag tror det handlar om det. Och jag tror inte det handlar i slutändan om, eh, heller skelett i garderoben. Du vet någon han har gått i god för någon. Du kan hitta skelett garderoben på i princip vem som helst. Jag har ett exempel. Finns det någon som inte har gjort någonting dåligt eller varit i kontakt med någon som är dålig eller? Jag har ett exempel. Ja. Så inom Socialdemokraterna, ja. Deras, och återigen, jag är inte jätteinsatt. Så när jag har typ med politiska frågor att göra, man går lite på känsla. När jag ser någon stå och tala, okej okay, vilken energi och så här, yeah. Så eh, partiledaren, Magdalena Andersson heter yeah, hon tror jag. Yeah, yeah. Min känsla av henne är att hon är ganska bränd. Alltså, det är den känslan jag yeah. får. Om inte jag har helt fel så blev hon fångad med att typ, ha gjort eh, renoveringsarbete hemma med svartarbetare. Yeah, och hon är kriminell så. ju! Det vet jag inte om de definierar det som kriminell. Nej men jag gör! Och jag, gör. jag vet men, men I alla fall ja, hon har också skelett i sin garderob. Exakt, det är det hon har skelett i sin garderob. Eh, jag vet ju att även Uffe, eh, Uffe, Uffe Ponken Uffe Kristoffersson han hade vad var det han gick i före i, i någon kö, någon bostadskö eller någonting. Tog någon lägenhet som skulle tillhört några äldre eller någonting. Vi ska inte snacka om någonting. hon här Ebba Busch, vad hon gjorde. Så alla har yeah. dem. Men frågan är inte, frågan är varför granskas just han extra mycket? Mm. Varför är villkoren och kraven på Jamal så, så hårda och så starka när de inte är det på andra? Ja, yeah, exakt. Okay, så för mig eh, är det tydligt att det finns liksom islamofoba, eller rasistiska eller liknande saker som ligger bakom. Och, och Så frågan är, vi ställer oss till slutändan ändå. Ja. Kan en muslim... Göra karriär, eller vara med i de här partierna? Mm. På sikt? Ja. Jag skulle nog säga att mycket svårt. Troligtvis inte. Mm. Troligtvis inte. Vi bör söka efter alternativ. Och vilka eh, alternativ? För att de som är kvar, mm. vi kan kolla, de som är kvar. Det finns politiker nu som är, kommer upp liksom i, i... Vad är de tvungna att göra? De är tvungna att rätta sig i ledet. Mm. Att krypa. Mm. Att fjäska. För många gånger handlar det om vad de är tvungna att inte göra. Att avstå från. Exakt. Ja, yeah. och det... Jag menar det... <coughs> Och när man ser vad de missbrukas för och utnyttjas till. Mm. När de medvetet plockar muslimska politiker och sätter dem i ett pridetåg exempelvis. Mm. Vad är det? Var gör, varför gör man något sådant? Mm. Vad är det för budskap och till vem riktar man det budskapet? Och vad gör den och individen de, mot sig och själv? Och de, precis, vad gör individen mot sig själv? Mm. Och vad är det för värderingar de vill mm. förmedla? Mm. Jag tror det är viktigt att vi tar upp, vi kommer ta upp det här mycket mer och vi kommer vara väldigt öppna med de här sakerna, Inshallah. Mm. Och inför valet kommer vi vara väldigt aktiva i att... Uh, När är det val? Två år. Ah, uh, okay. Vad blir det, 24? Ja, jag tror det är 26. Okay. Jag alltså. Jag tror det är 26. Okay. Det. <laughs> ska du starta parti eller? <laughs> Nej det ska jag inte, men vi ska nog uh, granska en hel del. Okay. Ja. Okay. Vad tycker du? Tycker inte du man ska göra det? Yani, jo, jag tror det... Som sagt. Jag är inte jätteinsatt i de här frågorna, men frågorna de berör mig. Varför? Ja. För att de påverkar mig. Jag är ja. också en del av civilsamhället ja. och eh, utvecklingen framåt kommer påverka mig. Och om det inte påverkar mig, det kommer påverka min nästa generation. Och du vet, många gånger jag tänker, även om jag inte engagerar mig politisk, eh, partipolitiskt, man kan ändå göra påverkan i många andra former. Jag brukar tänka jag kan arbeta politiskt utan att vara partibunden. Ja. Jag har värdefrågor och värdegrunder som jag utgår ifrån. Jag har problem som jag ser i samhället. Och jag tänker, jag försöker göra det jag kan utifrån, utifrån den möjligheten jag har där jag är mm. som individ. Mm. och sen, sen ändras det hela tiden. Samhället förändras, det finns nya engagemang. Man kan ta sig an, det finns eh, nya eh, bra eh, initiativ som man kan engagera sig i. Men någonstans så tror jag på att det är jättelätt att hitta fel och kritisera och klaga. Men om du bara sitter och klagar utan att komma med engagemang alternativ. eller alternativ. Då, hos mig åtminstone, din klagan den kommer in här och ut här. Och jag kommer inte palla lyssna på dig mer än två det. minuter. Jag, dock så tror jag att Precis som det är svårt i polit politiken att komma upp utan yeah. att man liksom, eh, på något sätt måste formas om yeah. som muslim. Och så här så tror jag det är inte kanske lika svårt, men också ganska svårt inom civilsamhället exempelvis. Yeah. Inom offentligheten generellt sett. Där finns en väldigt stark eh, konformism. I Sverige, alltså man vill få alla att vara likadana. Ah, okay. du sa, särskilt, det särskilt, i det. särskilt i värderingar. Yeah. Att man ska likrikta allihopa, alla mm. ska se likadana ut mm. och vara likadana. Inte i klädsel kanske, inte i vad de äter, men hur de tänker. Som en mentalt homogen... Absolut. Yeah. Och den, den, den är väldigt stark även i civilsamhället. Och Jag har ju arbetat länge i civilsamhället mm, och jag mm. vet mm. att många stör sig på detta. Mm. Jag har träffat många muslimer som säger att jo vi vet vi kan inte uttrycka vad vi vill. Mm. För att de är inne och jobbar med rättigheter och rasism och det ena yeah. och det andra. Så att och, det finns mycket att göra och men, mycket att prata om. Men där kommer vi tillbaka till en viktig punkt. Därför är det jätteviktigt att det finns en plattform. som Eh, där det finns representation. Om vi tänker utifrån muslimska perspektiv. Yeah. Det måste finnas eh, plattformar som når ut till media, där man kan tala utan att ha en snara runt sin hals och eh, där man kan eh, bemöta och våga utmana de här uh, frågorna och samhällsnormen som försöker, du vet, ta mer och mer plats och etablera sig. Yeah. Och, och det är ytterligare ett alternativ till att en, en sån här plattform som islamologiskt eh, ytterligare en anledning till varför en sån här plattform behövs, yeah. där muslimska röster når ut. Yeah. Och vi är också väl medvetna om att våra åsikter och våra utgångspunkter och infallsvinklar och sånt, det är inte alla som kommer att hålla med, men åtminstone när frågorna diskuteras. Yeah. och Sedan kan man diskutera det i eh, ytterligare ett steg där yeah. folk kommer med kommentarer, om det så är kritik eller upplyftning, allt är välkommet. Yeah. Men det måste finnas möjlighet till att diskutera de här frågorna ja. utan den snaran runt halsen. Ja, absolut, håller helt med. Hamdulillah. Hamdulillah. Så det är också en uppmaning att för att den här plattformen ska kunna växa, för att vi ska kunna fortsätta göra de här avsnitten och för att det ska kunna nå ut till så många som möjligt. Jag upprepar mig åter en gång. Glöm inte att likea, prenumerera Dela, kommentera, skicka runt, eh, håll utkik på vad som Kommer ska. Så att eh, vi kan fortsätta göra det här content. Föreslå ämnen, föreslå frågor. Som vi, vi har ju gjort en lista. Där yeah. vi har fått in 20-30 tals frågor som vi kommer försöka beta av. Yeah. Men sen när sådana här grejer dyker upp, vi känner att det här är en aktuell fråga medan mm. den fortfarande är het. Så vi, vi tar den helt enkelt. Uh, och sen så kommer vi fortsätta med vårt, jag ska inte säga vanliga upplägg för vi har precis börjat. Men åtminstone det vi försöker etablera. So, إن شاء الله خير إن شاء الله. مدي ساكت. so في دعاتي افسنت. باعتو سيندا السلام عليكم ورحمة الله.